Jag heter Sandra Olsson och jag utexaminerades från BOS 2009. Jag jobbar nu på Täby IS innebandyförening. Jag har hand om all administration som är i föreningen. Kontakter med ledare, medlemmar, fixar utbildningar. Ja, allt som rör föreningen. Hur ser din arbetsvecka ut ungefär? Den är väldigt varierande. Ibland är det mycket möten med kommun till exempel, med förbunden. Oftast är det något kvällsmöte. Det kan vara styrelsemöte, det kan vara barn- och ungdomskommittémöte som vi har. Men mycket är det att sitta vid datan, läsa mejl, svara telefon och sådär. Så det är mycket kontorsarbete. Mm. Vem är det som planerar ditt arbete? Ja, det är ju styrelsen som gör det. Tillsammans med mig, men jag har ganska fria tyglar. Och... Är det du själv som styr dina arbetstider också då, eller? Ja, det är det. Men jag försöker hålla det så att det blir 8-5, ibland lite senare. Så här, men... mm. Hur många är ni på arbetsplatsen? Ja, det varierar lite. Det är jag och sen har vi en halvtidsanställd. Sen har vi flera tränare som är halvtidsanställda också, så de är uppe ibland och sådär. Innebär det då att det är mycket ensamarbete eller är det mycket folk så att det är jobb i grupp? Det är både och, för att jag jobbar med vissa i styrelsen då, i olika projekt och sådär. Så att det är, ja, ibland är det ensamt, alltså, ja, det är inte ensamt jobb utan ensamarbete och ibland är det i grupp. Ja. Vad är det för mest som du känner som de mest utvecklande arbetsuppgifterna du har just nu? Just nu så... tycker jag väl att det mest utvecklande är vår akademi som vi håller på att utveckla. Nu är det planering, vilket håll vi ska gå åt, vad ska vi lägga vikten vid och sådär. I utbildning av unga spelare. Samt våra läger som var på sommaren för våra medlemmar, alla barn. Hur trivs du på jobbet? Jag trivs mycket bra för jag får jobba med innebandy som... som är min idrott, så att det är perfekt. Okej. Hur fick du jobbet? Ja, det är lite invecklat, men jag hade praktikplats på ett eventföretag. Och vdn på det företaget, jag upptäckte att han var brorsa med en som jag känner genom innebandyn. Och han jobbade, eller han var tränare i Täby IS. Och så slutade deras idrottskonsulent och då tipsade han om mig, så att... Du blev alltså headhuntad med andra ord. Precis, ja, det blev jag. Ja. Har du några andra ideella uppdrag eller andra arbeten förutom idrottskonsulentjobbet just nu? Ja, jag är assisterande tränare i vårt division 2-lag i innebandy då, damerna. Ja. Vad kommer du ihåg mest av de här 2 åren som du gick här ute? När jag tänker på Bosön så tänker jag att jag hade väldigt roligt här ute. Alltså varenda dag, jag kan sakna det ibland att... Det var intressant och roligt att gå på lektionerna och så. Sen är det ju gemenskapen med klassen framför allt. Och många umgås jag med väldigt ofta nu utanför också. Mm. På vilka sätt har utbildningen varit till nytta i ditt arbete nu? Ja, om jag är ärlig så vissa lektioner här eller ämnen så kanske jag inte fattade på en gång vad det var som var bra att lära sig med det. Men nu efteråt så kan jag få en aha-upplevelse. Ja, ah, det var det den läraren menade eller så. Så det är, ja, det är mycket. Det kommer saker hela tiden som jag har lärt mig. Har du några tips som du skulle vilja ge någon som tänker söka IK-linjen? Ja, är du sportintresserad och känner att du vill jobba med idrott så absolut sök. Och kommer du in och går här på Bosön så ta chansen, prata med alla du kan, fråga saker och vara med på så mycket som möjligt. Det kommer du inte förlora på. Mm.